Vi ska ju, vi startar väl... Här är vi nu va? Okej. Okay. Eller? Ja, precis. Så ska vi upp dit. Och sen ja, går vi till grottan där och fika lite grann där. Sen går vi tillbaka dit. Sen ska vi upp här då. Precis. Ja. Och sen kan vi... Och då ska vi ner här då? Och vi ska ut och kika på den där. Där har en plattform ut som är ganska frän faktiskt. Sen ska vi gå någon av de här vägarna då. Sen ska vi gå den blåa vägen ner. Precis. Jag vet inte om jag går på toppen. Jag går på grottan. Ja, jag vet inte. Och så någonstans... Där är scenen.